och hjärtligt välkomna på gudstjänst här i Pingstkyrkan i Huskvarna. Vad roligt att du är med och firar gudstjänst med oss. Gudstjänst är ju att möta människor och möta Gud tillsammans. Och det får vi göra oavsett där vi befinner oss. Så, idag kommer Bo Göran att fortsätta att predika om vår faderbönen. En bön som verkligen får rikta fokuset mot Gud och ha många djup. Det ska bli spännande att höra. Varmt välkommen som sagt. Vi börjar med att prisa vår Herre Jesus Kristus. Ett namn som står över allt. Han som har segrat, all ära är hans. Det namnet Jesus för evigt står fast. Det är hans namn. Det är hans namn. Det finns ett namn som står över allt. Han som har segrat. Jesus för evigt står fast. Det är hans namn. Det är hans namn. Han är hans mäktig Gud. Han är vår segersång. Han är vår fridsfurste. Han är vår Gud. Han är vår läkare. Han är vår frälsare. Han är vår kärlekssång. Han är vår Gud. Det finns ett namn som gör trasigt till hel. Han kan upprätta allt som har gått fel. Det namnet Jesus, vår själs frälsare. Det är hans namn. Det är hans namn. Han är hans mäktig Gud. Han är vår segersång. Han är vår fridsfurste. Han är vår Gud. Sjung ut det namn som lossar varje boja. Sjung ut det namn som läker varje sår. Sjung ut hans namn som sa det är fullbordat. Sjung ut hans namn Jesus, Jesus. Sjung ut det namn som lossar varje boja. Sjung ut det namn som läker varje sår. Sjung ut hans namn som sa det är fullbordat. Sjung ut hans namn Jesus, Jesus. Han är hans mäktig Gud. Han är vår segersång. Han är vår fridsfurste. Han är vår Gud. Han är vår läkare. Vi ber kort för gudstjänsten. Gud är mitt ibland oss, oavsett där du är eller där vi är. Var med. Tack älskade Jesus för att vi får samlas i ditt namn, Herre. Att vi får lovsjunga vem du är och tala ut vem du är, vad du kan göra, Herre. Vi tackar dig, Herre, för att du är här. Och vi ber verkligen att du ska möta oss på ett särskilt sätt idag, Gud. Fyll oss med din heliga ande i Jesu Kristi Nazarens namn.
varje morgon är din nåd mot oss. Du är trofast, du sviker aldrig oss, du var Gud. Som är kristna, vi tror att Gud har gett oss livet som gåva. Han gav sig en enda son som gåva för oss. Hela livet är en gåva ifrån Gud. Vi ska ta upp en insamling till vår verksamhet här i församlingen. Och vi vill bara uppmuntra dig att söka först hans rike och hans rättfärdighet så får vi allt det andra också. Att när vi sträcker oss, när vi ger in i Guds rike, så får vi visa också att vi vill respondera på det som Gud har gett till oss. Så var gärna med och ge i kollekten som kommer vara ute på kyrktorget där sen. Och ni får också gärna ge via Swish som kommer upp på skärmarna. Vi ber kort för insamlingen som vi kommer få. Tack Herre för det som vi får ge till dig Herre, att det är en möjlighet
att respondera på de gåvor som du ger till oss. Välsigna nu allt som kommer in. Vi ber att det ska få placeras på bästa sätt här i församlingen för att ditt rike ska få bryta ut på ett ännu större sätt. I Jesu namn. Amen. Förstå oss så, vilka prövningar som vi än hamnar i. Om vi jämför med vår Gud, når vår tanke inte långt. Vi förstår en liten del av vad han är. Det är några som har sagt att det inte finns en Gud, och man har försökt att lägga fram bevis. Men en Gud som vi tror på visat vem han är genom allt det som han gjort och som han gör. Till vår Gud Tack så mycket David och teamet. Gott att se att kyrkan är välfylld, det är väl att ta i, men vi är ju så många som vi förmodligen får vara i rummet. Det känns väldigt bra, och också gott du som följer oss live här på sändningen eller du som tittar i efterhand. Så gott att vi har möjligheten att fira gudstjänst på lite olika sätt. Den här pandemin har ju haft väldigt många negativa saker och ting som har påverkat oss i vår vardag. En positiv sak, det är ju faktiskt att vi har kommit igång med såna här webbsändningar och kan göra gudstjänsten tillgänglig för fler. Ganska osannolikt att vi hade jobbat med det nu
om inte vi hade varit tvungna att göra det. Och nu när vi har börjat med det så kommer vi också fortsätta med detta och skapa de här förutsättningarna även framgent. Även om vi kan fylla hela det här rummet med människor. Och det känns ju faktiskt väldigt, väldigt bra att kunna göra det så att du som inte har möjlighet att vara med av lite olika anledningar ändå har möjlighet att följa, lyssna på förkunnelsen och se vad som händer i kyrkan. Det känns bra. Så förra söndagen så inledde jag en undervisning om bönen Vår Fader. Och jag tänkte att vi ska fortsätta med del 2 nu. Det kommer också en del 3 om 2 veckor. Så vi ska beta av en liten bit till av den här bönen idag. Och låt oss läsa från Matteus, det 6:e kapitlet, verserna 5-13. Kommer vi in i bergspredikan. Och Jesus ger den här undervisningen om bön. Låt oss läsa. När ni ber ska ni inte göra som hycklarna. De älskar att stå och be i synagogorna och i gathörnen för att människorna ska se dem. Sannerligen, de har redan fått ut sin lön. Nej, när du ber, gå då in i din kammare. Stäng dörren och be sedan till din fader som är i det fördolda. Då ska din fader som ser i det fördolda belöna dig. Och när ni ber ska ni inte rabbla tomma ord som hedningarna. De tror att de blir bönhörda för de många ordens skull. Gör inte som det. Ty er fader vet vad ni behöver redan innan ni har bett honom om det. Så ska ni be. Vår fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske. På jorden så som i himlen. Ge oss idag vårt bröd för dagen som kommer. Och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning. Utan rädda oss ifrån det onda. Ska vi be en bön tillsammans? Herre, vi tackar dig. För att du öppnar upp, Herre, bönens verklighet för oss, Herre. Tacka dig för ditt ord som är levande och verksamt. Tack för din helige ande som bor i våra hjärtan och som rör dig ibland oss när vi möts. Tack för att när vi är två som möts i ditt namn så är du mitt ibland oss. Herre, nu ber vi dig Gud att du ska röra vid våra hjärtan. Hjälp oss att lyssna på lärjungasätt, Herre. Och välsigna oss var och en, Herre, i den situation vi står i just nu. I Jesu namn vi ber. Amen. Parallellställe till den här texten är ju från Lukas evangeliet kapitel 11 där Jesus också ger den här undervisningen men då med utgångspunkt ifrån att det finns en längtan hos lärjungarna att få lära sig att be. Herre, lär oss att be precis som Johannes lärde sina lärjungar. De har sett någonting i Jesu liv som har väckt en längtan. Jesus gick ofta upp på ett berg ut i ödemarken, drog sig undan tidigt på morgonen, mitt på dagen, sent på kvällen för att vara ensam med Gud Fadern. Och de var så nyfikna på det där, vad händer när Jesus är i det där, liksom går in i det där rummet eller går till den där platsen. Hur ber du egentligen? Hur ska vi be? Och så kommer den här undervisningen på samma sätt som Jesus ger den här i bergspredikan. En bön som kan användas som en bön men som också guidar oss in i bönens värld. En bön som bes i alla kyrkor har gjort i alla tider sedan Jesus gav den här undervisningen. Och den förenar kyrkan och oss kristna i en gemensam bön. Men det är också, om man delar upp den i lite olika delar så ser vi att här finns det områden som Jesus betonar i bönen. Som kan bli en bön i sig, varje del av bönen. Jag tänkte att vi skulle nu stanna upp inför de här 3 bönerna i den här bönen som riktar sig till Gud. Och vi talade förra söndagen om att Jesus inledde med att säga vår fader. Han anknyter till att Gud är en god Gud som vill ge sina barn goda gåvor. Och att
Jesus själv kallade fadern för Abba fader. Alltså han gav honom liksom en pappa-identitet. Jag tror att det Jesus är ute efter är att han vill få oss att förstå att Gud är inte en Gud vi behöver frukta på det sättet att vi behöver vara rädda, utan att vi får komma som vi är, sänka axlarna, utgjuta vårt hjärta och söka hans närhet därför att han är en god far. Men låt oss nu gå till de här tre bönerna i bönen som riktar sig till Gud. Nummer ett, låt ditt namn bli helgat. Gud är vår far, han är vår Abba fader. Men i samma stund så är han också den helige, den som tronar på allting, den som är skaparen och som har hela världen i sin hand. Han är både den mäktige och han är också den närvarande, den nära guden. Han håller hela världsalltet i sin hand och ändå så har han räknat håren på vars och ens av vårat huvud. Han är den som har all makt och som till slut i änden kommer allting att böja sig inför honom. Och han är den här Jahve, Gud är, jag är. Alltså han är centrum för hela skapelsen därför att han är ju den som är upphovet. Han är den som har skapat allting. Så låt ditt namn bli helgat. Psalmisten i psalm 148 och vers 13 uttrycker det så här. De ska prisa Herrens namn, och i hela, alla verser innan här har liksom räknat upp de olika delarna i skapelsen. Och så kommer sammanfattningen. De ska prisa Herrens namn. Hans namn är det enda upphöjda över jord och himmel är hans majestät. Låt ditt namn bli helgat. Det handlar om att vi blir en del av den tillbedjan som är riktad till Gud. Som redan finns i hela skapelsen. Där träden och bergen och vattnet och allt det skapade i sin skapelse, i sin skönhet tillber Gud. Det är därför som du och jag på en vår eller sommar eller höst eller vinterpromenad när vi är ute och ser liksom den här fantastiska skapelsen. Så häpnar vi över skönheten. Och den skönheten, den är del i en tillbedjan, i en lovsång till våran Gud. Lovsången och äran, den tillhör Gud. Du vet, lovsång och tillbedjan har ganska lite med vilka sånger vi sjunger i en kyrka. Utan det är handlar om ditt och mitt hjärta som på olika sätt tar sig uttryck, som på olika sätt tränger igenom min varelse. Jag älskar lovsången, sången, när vi sjunger den i kyrkan. För den hjälper oss att påminna oss om den stora guden. Den hjälper oss att minnas att Gud är en Gud som ska tillbes. Och att hela skapelsen är i den här tillbedjan. Att hela himlen, alla änglarna liksom redan är där inför tronen och lovar och ärar honom. Och vår gemensamma tillbedjan i kyrkan hjälper mig att påminna mig om vem Gud är. Och att lovsången tillhör honom. Den blir ett uttryck för mitt hjärtas tillbedjan. Paulus säger också så här i Kolosserbrevet kapitel 3 och verserna 16-17. Låt Kristi ord bo hos er i hela sin rikedom och med all sin vishet. Lär och vägled varandra med psalmer, hymner och andlig sång i kraft av nåden. Och sjung Guds lov i era hjärtan. Låt allt vad ni gör i ord eller handling ske i Herren Jesu namn och tacka Gud Fadern genom honom. Så det handlar inte bara om sång. Det handlar inte bara om musik.
Det handlar inte bara om formulerade ord, utan lovsången, tillbedjan. Det är någonting som vi responderar i våra hjärtan och som tar sig uttryck genom hela livet. När du gick till kyrkan här idag, eller när du liksom krånglade med tekniken hemma för att få in, liksom komma in på vår YouTube-kanal. Så även i den tillfället så lever du inför Gud i tillbedjan till honom. Det är värt att påminna sig om. Därför att det är inte att vi går in och ut ur tillbedjan eller lovsång. Utan den blir en del av vårt liv. Därför att Gud har placerat sitt rike i mitt hjärta. Och det riket, den helige andes respons i mitt liv, vill ta sig uttryck i tillbedjan. Det är därför det skaver så. När vi sjunger av hjärtat. Men när vi går utanför dörrarna. Så finns det helt andra saker i mitt hjärta. Jag går till mig själv. Det Jesus vill göra, det är att han vill påminna oss om att du är skapad till Guds ära. Du är skapad att vara en som tillber med sång, med musik, med liksom bön, med att bara vara inför Gud i hans närhet. Låt ditt namn bli helgat när vi möts genom hela mitt liv. Älskar den här sången från Segertoner, boken. Nu kommer jag inte ihåg vem som skrev den, men det kan säkert någon hjälpa mig och påminna mig om efter den här gudstjänsten. Men jag vill göra mitt liv till en lovsång till dig. Där vart ord skall en hyllning till dig bära. Alltså genom även de tuffa passagerna i livet så får jag vända mig till Gud och ge honom äran. Du vet, ibland är vi väldigt snabba in i bönämnena, vad vi önskar att få av Gud. Men Jesus säger, stanna upp en stund och rikta din blick mot honom. Därför att hans namn ska helgas, han ska tillbes. Och när du tillber så får hela livet rätta proportioner. Det är så att när du fokuserar på honom och förstår att han är den mäktige, store guden, då börjar liksom också ditt sinne förstå att den Gud som är så stor också kan hjälpa mig i mina behov. Men ibland springer vi alldeles för snabbt in. Gud, hjälp mig, hjälp mig, hjälp mig. Och så är vi så fokuserade på den plats där vi står, på de omständigheterna vi är i. Och vi har så lite fokus på den Gud som kan förändra den situation vi är i. Jesus, han vill hjälpa oss att förstå att hans namn ska helgas. Den andra delen är bönen som är riktad till Gud. Det är de här orden, låt ditt rike komma. Låt ditt rike komma. Jesus, han trycker ju på detta vid ett antal gånger. I Matteus evangeliet så talar han om himmelriket och i de andra evangelierna så talas det om Guds riket. Och det är samma sak. Och han säger att himmelriket är här. Guds rike är nu här. Det rike som råder i himlen, det har nu tagit sin ingång här på jorden. Så när Jesus kommer så tar han med sig Guds rike. Det rike som inte först och främst handlar om, eller kanske inte alls om gränser och linjer i den geografiska kartan. Utan som är ett rike av ett helt annat slag. Ett rike som handlar om att du och jag blir en del av hans folk. Att det som Gud vill göra i den här världen blir manifesterat. Att hans vilja blir uttryckt och vi får känna hans närvaro här och nu. När Jesus förkunnade, när han gick fram där, la sina händer på de sjuka, när han mötte de ensamma, de svaga, de utstötta, så manifesterade han Guds rike i den här världen.
Så när vi ber låt Guds rike komma, så handlar det inte om att stänga gränserna för att liksom bli en liten klubb för inbördes beundran. Utan att säga till Gud, Gud låt din makt och din kraft och din kärlek få flöda i den här världen. Och gör mig till en kanal för det. Gör oss till ett redskap för dig Gud. Låt ditt rike komma. Jag önskar mer av Guds rike i mitt eget liv. Jag önskar mer av manifestationen av Guds kraft och möjligheter i vår gemenskap. Att när vi möts så gör vi inte det liksom med bara några hälsningsfraser och det är lite trevligt att mötas, för det är det ju. Utan att det också finns en dimension av den helige andes kraft och rörelse ibland oss. Att när vi möts så öka vår gemensamma tro på att Gud kan göra någonting ibland oss och genom oss. Mer av Guds rike i mig. Låt ditt rike komma i mitt liv, Herre. Herre, låt mig få förvandlas av din närvaro. Låt mig få se hur gåvorna som du har gett mig får liksom blomma i mitt liv, Herre. Får liksom betyda någonting för en annan människa. Mer av Guds rike i gemenskapen. Mer av Guds rike på det sättet att fler och fler får omfattas utav evangeliet. Där vi inte bara är liksom den här gruppen som söker oss till kyrkan söndag efter söndag och som träffas till lite olika samlingar, utan att vi blir en gemenskap som uttrycker Guds rike, som gör att nya människor längtar efter att få det som du och jag har fått i våra liv. Där fler och fler kommer till. Någon har sagt att Guds rike är redan här, men ännu inte. Vi vet att när Jesus kommer tillbaka och i den sista tiden så kommer allting att fullbordas. Då kommer Guds rike att slå ut i full blom. Men just nu så lever vi i en gryningstid. Vi ser att ljuset kommer, ni vet hur det är på morgonen när det har varit svart, riktigt svart på natten. Och så kommer gryningen. Solen är inte ännu uppe på himlen, men vi ser att den kommer. Allting vittnar om att nu kommer dagen. Men vi ser ännu inte solen. Och det är den tiden som vi lever i nu. Allting är inte fullbordat. Alla liksom blir inte friska på en gång. Allting manifesteras inte här och nu direkt. Men vi ser en gryning. Vi ser att mer och mer av Guds rike kommer. Och därför så säger Jesus till oss, be så. Låt ditt rike komma. Då öppnar vi våra hjärtan. Både som individer och som gemenskap. Kom och verka ibland oss. En intressant text kring det här med Guds rike är också när föräldrar kommer till Jesus med sina barn. Och vill att han ska välsigna dem. Kan läsa i Markus kapitel 10 vers 13-16. Det står så här, folk kom till honom med barn för att han skulle röra vid dem. Men lärjungarna visade bort dem. När Jesus såg det blev han förargad och sa, låt barnen komma hit till mig och hindra dem inte. Guds rike tillhör sådana som det. Sannerligen, den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer aldrig dit in. Och han tog dem i famnen, han la händerna på dem och han välsignade dem. Här är ju en text som vi ofta läser vid barnvälsignelse och sådär. Och kanske en text som vi har läst lite för ofta så att vi inte riktigt reflekterar över vad Jesus egentligen säger. För det han säger, det är att Guds riket tillhör barnen. Alltså de bär med sig Guds riket. När ett barn föds till den här världen så föds liksom de in i en familj med Guds riket inom sig. Jag vet att när vi hade små barn så tänkte man ibland vad skönt det ska bli när de har flyttat ut och man får lite egen tid. Men du vet, med barnen i huset så har man lite närmare till Guds rike.
Därför att i barnen så finns riket. Det är så Jesus säger. Så hindra dem inte. Utan låt barnen komma till mig. Du vet, jag ska inte göra teologi av den här texten liksom på det sättet. Men jag tror att det finns en poäng här. För en församling, för en gemenskap. Att inte bara ha fokus på det vuxna. Utan faktiskt tänka att vi behöver vara en gemenskap för en ung generation. Därför att om vi bjuder in den unga generationen så bjuder vi också in Guds riket som finns planterat i deras hjärtan. Du vet, jag tror att det är någonting väldigt, väldigt sunt när en församling ber för barnen, ber för ungdomarna. När vi lägger liksom kanske mer av vår energi och kraft på att nå en ung generation, att liksom fundera på min egen situation. Hindra dem inte. Lärjungarna tänkte att liksom barnen är med, bara med och stör här. Vi håller ju på med något lite viktigt vuxet här runt Jesus. Va? Jag känner igen mig så. Vi dukar för barnen i ett annat rum, helst ner i källaren någonstans bakom en stängd dörr. Så vi vuxna kan få sitta här och prata om de viktiga sakerna i livet. Om vilket färg på kaklet jag ska ha när jag bygger om köket. Skoja. Det är klart att det är skönt ibland liksom, när de inte bara härjar och kastar Lego. Men det jag vill säga är att barnen har en speciell plats i Guds hjärta. Och han vill ha dem nära sig. Och jag tror att det är viktigt för oss att förstå att barnen tillhör Guds rike. Och de är till och med ett exempel för oss. Ni ska bli så som barnen. Om ni inte tar emot Guds rike som ett barn så kommer ni aldrig dit in. Vi kan lära oss någonting av den unga generationen. Vi som ibland är så väldigt vuxna. Nummer tre och det sista som jag vill ta upp idag. Låt din vilja ske så som den sker i himmelen, så också här på jorden. Låt din vilja ske. Och jag upptäcker att den där bönen är för mig själv svår att be ibland. För jag vill ju hellre be Gud välsigna min vilja. Herre, var med mig nu när jag går dit jag själv har bestämt. Paulus säger någonting viktigt i Filipperbrevet, andra kapitlet och den 13:e versen. Han säger så här: ty det är Guds vilja som verkar i er så att ni både i vilja och gärning förverkligar hans syfte. Det är Guds vilja som verkar i er. Så Gud, han vill göra någonting i mitt liv så han påverkar mig. Ja, den där klassiska som jag har hört från många genom åren. Kanske mycket förr också. Man pratar väldigt mycket om missionen, yttre missionen och att liksom åka till Afrika och bli missionär. Och jag har ju hört ett antal människor som var livrädda för att Gud skulle liksom kalla dem ut till missionärer, för de ville verkligen inte åka. Och så tror ju inte jag att Gud verkar. Och inte Paulus heller. Utan att det finns någonting av att Gud rör sig i mig. Har lagt ner saker och ting i mig. Redan i min skapelse, alltså hur jag är som person. Från barnsben så finns det liksom ett syfte med mitt liv. Som är i Guds vilja. Vilket gör att när jag får liksom beröras av hans heliga ande, när jag får ta emot Jesus i mitt liv, så blommar det där ut. Gåvorna får liksom sitt uttryck i den längtan och den passion som jag känner för olika saker. Men så finns också det där som Jesaja tar upp i kapitel 53 i profetboken, den 6:e versen. Vi gick alla vilse som får. Var och en tog
sin egen väg. Trots att du är skapad till hans avbild, trots att du har fått de där gåvorna i ditt liv, trots att du kanske har tagit emot Jesus i ditt liv och du lever i den helige ande, så finns det alltid en frestelse att gå sin egen väg. Att inte välja den väg som kanske ibland är smal, som kanske ibland är lite trixig. För det är mycket enklare att gå på den där spikraka vägen där alla andra verkar gå. Låt din vilja ske. En bön som Jesus lär oss att be. Herre, inte på mitt sätt, utan på ditt sätt. Jesus själv önskade faktiskt en annan väg när han var där i Getsemane. Då han uttryckte Abba Fader, så sa han: om det är möjligt, ta den här bägaren ifrån mig. Alltså, han ville verkligen inte. Fanns det en möjlighet för Gud att hitta en annan väg? Så någonting i Jesu mänskliga liksom kropp och sinne sa: Herre, ge det här till någon annan. Men så ber han också: men ske inte min vilja, utan ske din. Han underkastade sig. Han liksom tog emot det som Gud hade lagt på hans liv. Och kanske du är i ett sånt läge just nu där du känner att det hade varit mycket enklare om liksom någon annan hade fått göra detta. Det hade varit mycket enklare om någon annan hade liksom fått klä sig i den här rollen, och att inte det hade behövt vara jag. För så där kan det ju vara för oss, att vi känner att det är lite övermäktigt. Det ser svårt ut. Vi ser inte liksom kartan. Vi förstår inte riktigt. Vi har inte liksom GPSen inställd och vet exakt vilken väg det här ska gå. Utan det känns som att det inte finns. Det är bara en skog, en tät snår framför oss. Men ske inte min vilja, utan ske din. Därför Gud, han verkar i oss så att hans vilja förverkligas, hans syfte förverkligas. Du vet, om du ber den bönen, överlåter dig till Gud: Herre, led mig idag. Led mig i det här beslutet. Led mig i den här framtiden. Så det som ser snårigt ut, det som ser omöjligt ut, plötsligt så finns det en öppning. Plötsligt så finns där en dörr. Plötsligt så finns där en glänta. Plötsligt så finns där en spång över det här liksom sunkiga, vattensjuka marken. Därför att Gud, han låter sin vilja ske som den sker i himlen, så och här på jorden. Lyssna till honom. Var beredd att gå hans vägar. Gud vill tända ditt hjärta. Gud vill ge dig en passion. Gud vill väcka den passionen som du kanske en gång bar på. Och som du liksom själv undrar: var tog det där vägen? Var det inte din vilja, Gud? Var inte det där det är så som du hade tänkt för mitt liv? Du vet, om du ber, låt din vilja ske, så börjar han att verka i dig så att du både i vilja och gärning förverkligar hans syften. Låt ditt liv få bli en lovsång, en tillbedjan till Gud. Stäm in i skapelsen, i himmelens lovsång. Låt den få ta sig uttryck när vi möts gemensamt i kyrkan. Be bönen: låt ditt rike komma, öppna ditt hjärta, låt han få röra sig i dig, i din familj, mot dina barn, din hustru, din man, dina barnbarn, dina grannar, dina vänner, var du än befinner dig någonstans. Låt dig få bli en kanal för Guds rike. Och be: låt din vilja ske. Herre, rör vid mig så att jag går i dina fotspår. Låt oss be tillsammans. Herre, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske. Så som i himmelen, så också här på jorden, i mitt liv, i vår församling, i vår värld. I Jesu namn vi ber. Amen.
Göran för fantastisk predikan. När jag får höra på Göran så kan jag inte låta bli att bara uppleva hur jag längtar och hungrar så mycket efter Gud. Och Jesus är, Guds rike är nära. Heaven is at hand. Och minsta lilla senapsfrö av tro kan förflytta berg. Så minsta lilla längtan som vi har i våra liv, det är ju ett smakprov av Guds rike. Så upplever du den här känslan som även jag upplever just nu? Var med i min bön. Tack Jesus för att du öppnade vägen för oss. Så att vi kan få komma nära dig. Att vi ska få smaka på vem du är. Ditt rikes frukt, Herre. Vi ber, Herre, att vi ska få lära känna dig ännu djupare. Att du ska forma våran tillbedjan. Så vi får förstå ännu mer av djupet att vi är dina barn. Att du är våran fader. Vi vill rikta våran kompass till dig. Gud. Tack Herre för att du lägger pusselbitarna på plats när dina vägar får ske.
Herre, jag ber för alla som är deltagare i den här gudstjänsten. Dra i oss, påminn oss, dina vägar för oss. Vi kommer fortsätta att tillbe här lite grann. Var med Gud en stund. Fråga honom, om du inte känner honom nu, så fråga Gud, finns du? Så kommer han att svara dig. Han kommer möta dig där du är. Vi riktar våran ära till Gud. Tack älskade Jesus för att vi får fira gudstjänst tillsammans med dig. Nu ska vi avsluta den här gudstjänsten. Jag vill bara komma med några korta pålysningar. Jag vill komma med lite information. Vi är i en fantastiskt spännande tid när vi ber varje kväll. En 3 veckors böneperiod, och vi har en bibelläsningsplan ifrån 1 Korintherbrevet som vi läser alla tillsammans. Vi vill sätta ton för den här hösten, och det gör vi ju genom att be. Det är en fantastisk sätt att börja höstterminen på. Så klockan 18-19 varje kväll så är du välkommen till kyrkan här, och där ber vi tillsammans. Och vi gör det vi kan. Vi tänker på varandra. Vi tänker på avstånd. Så ja, vi gör det tillsammans. Nästa söndag så kommer det vara konfirmationshögtid. Förra årets konfirmander ska vi nu äntligen få fira att de har konfirmerats. Ni är välkomna hit även då. Och jag vill också påminna om att informationen för detta årets kommande konfirmander, eller konfirmation, är den 23 september. Vi bara pålyser det. Och den 26 så är det familjedag. Och du är en del av en stor familj, eller hur? Och då kommer vi grilla och vi kommer ha det fantastiskt roligt. Då vill vi gärna att du är med. Vi har även sagt så att det är lite kallt ute idag, och du som är 70 plus, det kommer inte bli en gudstjänst utanför här idag, utan vi satsar på en annan dag istället. Men
Den här gudstjänsten går att ta del av när man vill, hur man vill och var man vill. Så hör av dig. Om du behöver hjälp med tekniken, så hör av dig, så vill vi gärna guida. Ska vi avsluta med en härlig refräng på någon låt? Vi kan väl alla stå upp, och sen så fortsätter vi gudstjänsten utanför här på kyrktorget med kyrkfika. Gud välsigne dig. Söndag! Samma tid, samma plats, samma kanal.